Helt otroligt. Och gjorde succé i Souvenir-shoppen. Uh-oh. Ja, god morgon, gott folk. Jag gick upp klockan 6. Men jag tror typ klockan är 7. Jag har inte kommit iväg för att ha suttit på morgonen och hållit på att försöka köpa vignetter för Österrike och Slovenien. Så det har jag gjort nu. Det finns 2 vägar från härifrån liksom ner till Slovenien. Det finns 2 stycken att välja på. Åka härifrån och bägge är rödmarkerade med långa köer. Så det kommer bli spännande start på dagen. Jag pratade med hotellägaren här igår lite och så kom det lite cyklister förbi. Och så han kommer Kurat. Och han bara, vad betyder det? Nej, det är så här serbiska, det betyder cyklist. Han bara, i Tyskland säger vi Domkov på cyklist. Men jag kan inte tyska, men Domkov och Kurats i alla fall. Vi har ingen tid att spilla. Jag har slagit in Split på kartan på GPSen. För vi ska ändå åt det hållet. Och det är 9 timmar 80 mil till Split. Och så jag köra nu så hade jag varit framme 16:23 i Split. Om jag inte hade behövt stanna och tanka. Om jag inte hade behövt stå i bilköer. Och om jag inte hade behövt liksom stanna och vila lite. Och så vi ser 7, vad fan säger jag? Jag har inte vaknat gärna. 20 minuter över 7 är klockan. Domkov. Ett litet mission har jag på morgonen här nu, och det är att jag ska köpa vatten. Jag var på macken där uppe igår. 8 euro för 1 liter vatten. Men jag tror jag kom typ härifrån. Nu kör jag fel enligt GPSen, men jag tror det låg ett Lidl här uppe när jag åkte förbi innan igår. Men det kanske inte ens är öppet, men jag behöver fylla på vatten. För det kommer gå åt mycket vatten idag och alla dagar framöver. Jag pratade med min kompis som är i Kroatien nu. Han har, de är ju därifrån. Men så åker jag hälsa på där lite. Sola, bada, äta lite chivappe och sådär, bara lite semester i typ 2-3 dagar innan jag glider vidare. Och då åker jag nog, jag tror att jag åker in i Serbien från Kroatien. Eller kanske, jag vill egentligen åka till Albanien. Jag får åka in i Albanien och åka igenom det kanske, så att jag har varit där i alla fall. Men det är Albanien är ett jättefint land. Albanerna ska tydligen vara typ det trevligaste folket i hela, trevligaste och gästvänligaste folket i hela Balkan.
Men vad vet jag? Jag vet ju inte det. Men vad jag har fått höra så är det. Och det är säkert så. De albanerna jag bodde hos när jag var i Kosovo var det absolut bästa upplevelsen på ett boende jag någonsin har haft. Alla blev så välkommen och omhändertagen någonstans. Men vägnätverket i Albanien är tydligen under all kritik. Det är inte utvecklat landet än, det är ett land under utveckling. Och nu menar vi alltså typ små jävla grusvägar och kostigar och sånt här emellan städerna. Och just vid den här tiden av året så ska man egentligen inte åka dit för att det är kaos. Det blir trafikstockningar för att vägarna klarar inte trafiken. Och det är alltså bokstavligt talat typ grusvägar liksom som rymmer så här 1,5 bilbredd. Och där kommer det lastbilar och så tusentals med turister och husbilar och skit och sånt här. I alla fall. Så, och det är jag inte sugen på. Det är jag inte sugen på. Men nu så går jag in här och käkar lite vatten. Och så sen hit the road. Och detta är ett Lidl. Jag tänker inte krångla nu och ta extra tid på mig och sätta på en 360-kamera här nu och sånt här. För Lidl har vi hemma. Jag ska bara köpa en flaska vatten och så ska vi pipa vidare. Stänger av den här först. Så. Och så stänger jag av den här. Så jag har böljat i med typ en liter vatten på parkeringarna och hällde i mig. Tvingade i mig rättare sagt. För att fylla upp magen med vatten. Och så stod jag och kollade kartan lite och det blir en jädra omväg för mig här nu. Och så ser jag kan visa på kartan sen. Men typ det finns 2 vägar härifrån. Och det går genom Salzburg. Men jag hittade en annan byhåla typ in mot Italien. Och det är inga vägarna hela vägen dit är blå. Och är vägarna blå så betyder det att trafiken flyter som vanligt. Och sen blir den orange ibland och då betyder det att trafiken flyter långsammare än vanligt. Så är det orange så kan man ju köra kanske i alla fall. Då brukar det ändå rulla, då står det inte still. Men när det är rött då står det still. Och det blir bara mer och mer rött här nu hela tiden på den här jävla kartan, du vet. Men varför uppdateras inte den här nu då? Hallå? Nu så. God morgon. Ja, det ska bli så jädra gött med några dagar semester nu. Efter att ha plöjt de här mejlen och bara få chilla och bada och göra roliga saker. För bara ligga och plöja typ, vad har jag kört nu? 170 mil. Det är inte roligt. Det är faktiskt inte roligt ett jävla skit. Och det kommer bli varmt idag. Jag pratade med min kompis som är i Kroatien och det var 40 grader där igår. Och de hade gått ner till stranden för att bada, men där de fick gå hem igen för det gick inte att vara utomhus. Så dit ska jag åka. Och nu är det viktigaste när man kollar på boenden, när man kommer neråt här. Nu är det inte lika viktigt med parkering för jag är inte orolig att parkera min motorcykel typ ute på gatan i något land där nere i Balkan egentligen. Men vad fan var det jag skulle säga? Det viktigaste på boenden nu, det är AC. Det är det man får hålla utkik efter. AC, det är fel. Jag kommer nog behöva stanna och klä på mig lite till. Det är 20 grader nu och jag har ett par sådana här typ, vad heter det? Långkalsonger, leggings eller sådana här typ träningstights byxor. Så jag brukar ha under de här.
Men det har jag inte nu. Och därför jag har sådana tights under det, för håret så här på benen och knäna fastnar liksom i byxorna, så det blir ett så här skinnflodd och skav. Det gör skitont. Så de har jag inte på mig nu, och sen har jag bara en t-shirt under jackorna. Men det blir nog lite kyligare när vi åker över bergen där. Och ni ser inte det igår på, men jag ser det jätteväl. Det är 32 minuter till en byhåla här nu, så hoppas vi kommer över där nu, så att inte de bara, nej, du får åka till Salzburggränsen. Det gjorde de förra året när jag kom ifrån Slovenien och hade bokat för Österrike gränsar precis mot Slovenien, och jag hade bokat ett boende precis på andra sidan gränsen, liksom typ 1 kilometer eller någonting in i Österrike då, från Slovenien. Och sen kommer jag där, nej, här får du inte åka in, står det. Jävla asdryg, aldrig träffat på en så dryg jävla människa i hela mitt liv. Det var fan nära att han skulle dra vapen på mig, kändes det som. Men det stod en militärpolis, den gränsen var stängd av någon anledning i alla fall. Och så jävla otrevlig, man kan ändå vara trevlig liksom när det kommer turister. Men jag blev slussad in i Italien och sen in i Österrike, en annan väg, och ja, fan, inte roligt. Och av alla vägar jag någonsin har kört på, alla länder, jag har bara dåliga erfarenheter från Tyskland och Österrike faktiskt. Vad fan håller den här på för? Kolla, GPSen, den bara skickar upp massa sådana här hela tiden. Fråga Gemini och så massa sådana här bara. Det här vill jag väl för fan inte se. Och det är ju jättelätt att ta bort det när man sitter och kör liksom. Den här Google GPSen beter sig inte alls som vi har gjort tidigare år. Men vi har i alla fall vatten med oss, och det ska inte vara några köer här nu. Och vi har Alperna här. Så jävla nice alltså. Det är det här man har väntat på. Och på tal om Albanien, jag är jättesugen på att åka dit. Jag har bara googlat liksom och läst så här, men det bästa är att åka dit i början på september. För då har alla albaner börjat jobba igen. Och typ de flesta turister och sånt som är där ifrån resten av Europa, de har också börjat jobba igen. Men det avrådes faktiskt att åka och typ bilsemestrar och så här under de här perioderna. Och det är likadant i Kroatien ut med kusten liksom. Så här, vägarna klarar inte trafiken. Men i de länderna i alla fall, där är det kö, så kör du där det finns plats. Och det är ingen som tutar på dig. Och det är ingen som ger det sura miner. Eller någonting. Det gillar vi. Jag är på bra humör idag. Jag sa att jag skulle vara på bättre humör idag. Och det ska bli så skönt att lämna det här landet nu. Ni som har titt på vår kommer aldrig kolla på mina videos igen. Jag driver ju liksom. Jag är väldigt så här. Det mesta jag säger är skitsnack. På riktigt. 90% av det jag säger i mina videos är skitsnack. Så tänk på det. Era jävla kurats och domkoffs. Det ser ut som långa köer framöver. Och det skulle inte vara några köer på den här vägen. Ingenting. Och så här har tyskarna gjort genom hela jävla landet. De har sett upp massa koner så här. Målar lite nya gula linjer.
helt... Varför? Så. Och sen är det slut. Så har de skapat hur jävla lång kö som helst bakom här. I onödan. Varför? Det jobbar inget vägarbete, ingenting. Jävla... nu håller jag på att säga ett fult ord. Detta är nog ett av de sista tankställena, i alla fall innan Österrike-gränsen och Italien-gränsen blir väldigt nära varandra. Det är samma väg. Vi kör väg 93 mot Innsbruck, Italien, och kommer inte ihåg vad det heter, det andra i Österrike faktiskt. Och när jag ser de här bergen desto mer känner jag, nej, jag skulle ju för helvete ner där. Nej, det kommer här fram också. Det var ingenting. Jag blir mer och mer sugen på Stelvio när jag åker här nu. Och jag ångrar så mycket att jag inte köpte souvenirer på alla sådana där ställen. För jag tycker det är lite löjligt. Så. Men fan, nu vill jag ha det. Jag tycker inte det är löjligt längre. Nu vill jag också ha en massa jävla klistermärken och skit på min väska. Det är fan till och med kö för att tanka. Så. Ja, vad var det sen? Där har vi gasolin. Då får vi göra så här inga då. I helvete. Kolla, här får man inte köra. Men det finns plats för mackan. Nu jävlar, så vi tankar. Jag har 2 pluttar, jag kommer över Alperna med det här, men tankar. Betala 26 euro. 27 euro för 10 liter. Ni får hänga med hur jag går på hjälmarna. Jag ångrar så mycket att jag inte körde genom Polen alltså. Men då hade jag inte kommit iväg, för då hade jag behövt boka färja och hålla på med det. Ja fan, vilken pump var det nu? 5. Ja, ni hörde sucken, va? Hey, pump 5. I have. 26, 70. Huh? Danke. Dankeschön. Finns det någon souvenir här kanske? Ja, här finns faktiskt. Sådana här har jag limmat på väskan bak. Från andra. Vet ni vad? Jag vill inte ens ha en sån längre. Som det står Germany på. Dankeschön. Ja, let's fuck off härifrån. Och därför jag ville vara jättetidig ute idag. Och därför jag ville ta mig så långt ner i Tyskland. Det är för det här. Det är jättemycket turister här nu.
Och alla vill åka till Alperna såklart, för att det är typ finaste stället i hela Europa att åka till. Så det är fullt förståeligt. Och det är jättesvårt att hitta boenden här nu. Förra året eller förrförra eller när det var. Det fanns när jag kom och körde som vanligt här. Brukar köra kanske typ 5-6. Och så boka boende. Och hittade inga. Fanns inte någonting. Hittade ett på andra sidan i Österrike liksom. Jättedyrt också. Men det var det eller sova ute. Som gällde. Och det är jätteviktigt att ha med så här reflexväst och grejer och sånt. Och jag har det. Nej, det har jag inte. Jag har en reflex t-shirt. Men den är nog godkänd tror jag. Ser precis ut som en reflexväst. Fast den är som en t-shirt. Köpte den på jul innan jag åkte. Man måste ha med det här. Och så måste du ha första hjälpen väska. Måste du ha med dig en speciell. Det är så jävla gött när man står så här och så står folk och väntar. Så jag vill tanka och då blir man alltid stressad. Men det har jag lärt mig att det skiter man i. Man tar den tid man behöver. Vad fan så du stressar för att någon annan står och väntar på dig? Det är ingen som hade gjort det för dig. Det bara så tar vi på handskarna. Och så kan vi åka. Jag vet inte fan. Jag kanske skulle stanna och kolla kartan en snabb bli still. Det kanske är bättre att åka in i Italien. På riktigt. Än ta Österrike. Nu har jag köpt vignetter för Österrike. Det kostade 14 euro tror jag. Betalade i morse. Och jag vet inte ens om jag behöver dem. Men det är lika bra att köpa på sig vignetterna. För det är billigare än böterna. Kolla! Vägarbete och jättelång kö. Fan! Tur inte är på min sida. Herregud. Där! Passerade vi Österrike. Vi fick gränsen till Österrike. Fan. Hoppas jag kommer med på kameran. Och jag har inte synkat 360 så på den för jag visste inte ens att jag var här. I had no call att I was here. Oj. Vad är det här nu då? Vad fan? Vad ska jag köra? Jag har inte en jävla aning. Ja, då gick till samma ställe. Ja. Kommer det säkert någon gränsövergång eller något här borta nu. Nej, jag vill inte åka till något jävla Kaufhusen. Jag vill inte åka till Tåger heller. Nej, jag tror jag skulle ditåt alltså.
Compadres. Så nu måste vi kika GPS här lite. Jag tror jag har tagit till första avfarten in i Österrike. Men jag kanske inte ens säger Österrike. Men fan vet. Jag ska se vart jag ska ta vägen. Och så vi rullar vidare. Nej, jag är i Österrike. Jag är i Austria. Och det var egentligen bättre att köra den här vägen tror jag. För då får man köra genom nationalparken. Mer. Och det kan faktiskt vara värt några timmar extra. Och så slipper man nog vad heter det köer på motorväg och sånt. Och mitt mål idag är just för stunden i alla fall. Det är att ta mig så förbi Slovenien till Kroatien bara. Eller en bit ner i Slovenien så det finns någonstans att bo. För det här området här vid i Alperna det finns ingenting. Och finns det någonting så är det typ 3000 spänn per natt eller 2000 spänn för en sovsal liksom. Men vi är så nära Stelvio här. Så vi ser. Eller här ligger Stelvio. Där tror jag. Och vi är där. Men för att åka till Stelvio så måste vi nog kolla vilka vägar. Ja, jag får ta en liten funderare här hur fan jag ska göra faktiskt. Ja, jag har bara 24 mil. Ingenting verkligen till toppen på Stelvio. Jag är jättesugen på att göra det, men det tar 5 timmar att köra dit om allt går bra. Och sen så ska man ner därifrån. Och jag vet redan nu att det är jättemycket folk där. Men jag är så sugen på att åka dit. Men oj, kollar jag kartan här. Stelvio, det är så fint där alltså. Det är helt otroligt. Men vi är ju här nu. Precis på andra sidan gränsen till Österrike. Ni ser kanske inte. Där får min fru klippa bort om det inte kommer med. Men det finns otroligt fina vägar neråt genom Österrike här också. Riktiga sådana här bergspass. Hittat flera stycken. Så jag ska fortsätta i alla fall en liten bit ner i Österrike. Och jag ska köra inga stora vägar. Jag tänker inte ta någon av de här stora gråa utan jag ska ta någon sån här litet sån här bergspassväg och så får vi se vad som händer sen. Jag har hittat här nu. Så jag är här. Om vi kör ner så. Och sen tar vi av här. Och då blir det såna här vägar. Och så är vi mitt uppe i Alperna här. Och så kan vi åka ut med hela bergskedjan hit. Och sen tar vi detta bergspasset här. Upp genom nationalparken ner dit. Där, vi gör så. Jag har redan kört Stelvio. Så vi kör något annat här nu. Så ser där. Vi kör dit först. Vi kanske inte klarar Kroatien idag. Så gott folk, jag har studerat karta och förnulat och kollat lite. Pratat med min chatbot, ChatGPT. Den vägen jag kollade på, väg 107 ner mot Slovakien. Det är den finaste MC-vägen genom Österrike i alla fall. Men vem som har bestämt det vet jag inte. Men vi kör på den. Det blir jättefint bergspass. Det var 2,500 meters höjd. Så det finns nog kanske chans till snö idag. Och så
Jag tror det kostade pengar att köra igenom där. Så min chatbot tror det kostar typ 35 euro att köra där med MC. Men då gör vi det. Så nu så har jag kommit ut ur Tyskland och jag är snart ute i Österrike. Och jag kan slappna av lite nu och jag kan ta det lite lugnt. Och jag har ingen stress. Så jag skiter i när jag kommer fram till Kroatien och får sola och bada när jag gör. Nu har jag så jädra fint framöver här nu så vi tar det lugnt och fint. Njuta av de här fina vägarna och det är ju Alperna. Det är helt sjukt. Har ni aldrig varit i Alperna så ni måste åka över innan ni dör. Och ni behöver absolut inte göra det på motorcykel. Ni kan göra det med en bil eller en husbil eller vad som helst. Men det är någonting man måste uppleva. Man tittar på bilder och ser så här. Och ni ser på mina videos och tänker bara, ja men det ser fint ut. Men alltså det är helt sjukt. Det görs inte rättvist på film eller kort. Det kommer nog bli mycket filmat idag. Så jag hoppas att jag kan hitta ett boende med bra wifi sen. Jag får kika på Airbnb med om jag kan bo hemma hos någon. Det brukar faktiskt vara det allra bästa. Jag har sovit. Jag har bott hemma hos så mycket olika människor så det är jätteroligt. Jag var hos en familj i Litauen och sov. Jag har aldrig hela mitt liv varit inne i ett hus som var så städat. Jag vågade liksom knappt ens gå in i huset. Och så skulle de ha typ så här 200 spänn för en natt liksom. Eller något sånt där. Det kostar liksom ingenting i de här länderna österut sen. Och vi ska väl österut efter Kroatien i alla fall. Så långt vi kommer. Och sen här. Österut tills det tar stopp. Sen norrut så vi kommer hem igen. Men ja. Det är 3 timmar enligt min GPS och då har jag slagit in nedsidan på passet. Så om 3 timmar så borde jag ha kört igenom passet, tror jag. Men vi får se. Ett café. Jag ska köpa frukost och ta med mig. Och äta uppe på Bergstoppen tänkte jag. Jävla mysigt och fint. Så duger det som kamerastativ. Nu har tjejerna där inne gjort en jättefin macka till mig. Den kostade, en macka kostar 13 euro. 13,5 euro. Typ. Är det 150 spänn eller? En macka. Nej. Så då är det billigt. Det är dyrare på mackorna om man på bensinmackorna. Men vi ska rulla vidare här nu. GPSen och allting. För rätt som det är så den föreslår en ny rutt ibland. Och det är väl bra, men om du inte hinner stänga av så byter den till den rutten den föreslår. Och märker du inte det, du kanske sitter och kör, du kanske har ögonen på annat liksom än mobilen. Så ändrar den rutt och sen så kommer du fram och så bara, ja, så har du kört en helt annan väg än den du hade planerat. Men vi syns när vi är i början på passet.
Vi är officiellt inne på väg 107 och vi är på passet. Jag ska ta mig fram en liten bit här nu, för det riktiga passet har inte börjat, men hela vägen heter ju så. Och jag ska fixa med kamera och sånt här, och jag tänkte nog att jag filmar hela passet i sin helhet och så får min fru lägga upp det som en separat video, tror jag. Och så tar vi med lite grannar ifrån passet idag, för ja, det tar typ 1,5 timme att köra passet i alla fall. Jag vet inte om vi ska stanna här någonstans och betala först innan vi får åka över. Ja, vilka krigare. Jag har precis stannat och tagit på mig lite mer kläder, och vi är precis vi är inne på passet, men lite längre upp på vägen här så ska vi betala och sånt här. Och så har jag säkert gjort ett intro till den här andra videon. Välkomna till Glober bla bla bla, som står på skärmen här nu i alla fall. Och det ska vara Österrikes absolut bästa MC-väg. En av de bättre MC-vägarna genom Alperna. Och den här går upp på 2,500 meters höjd och har 36 hårnålskurvor. Och det kostar 35 euro för att köra passet. Och vi är precis inne på passet. Skylten är precis nedanför kurvan här. Och en liten bit längre upp på vägen här nu så ska vi betala passet. Jädrar alltså, på mycket bilar det har kommit och motorcyklar under tiden. Jag har stått här och tagit på mig mer kläder och grejat med kamerorna. Det här ska bli riktigt kul. Bergspass är det bästa tycker jag när det gäller köra hoj. Ja, kör vi! Det är kul att se hur vinkeln från 360-kameran blir när man kör så här. Jag har den bakom mig. Ni får säga vad ni tycker är bäst, bakom eller framför. Och här har alla andra stannat för grejer med sina kameror och sånt här. Det har jag redan fixat. €36,5 kostar det. Hoppas inte det var en fartkamera. Wow, vilken jävla utsikt alltså. Detta kan nog vara det finaste jag har sett faktiskt hittills.
Vilken vy. Helt sjukt alltså. Det är fasen inte dåligt av de som har cyklat upp hit alltså. Jag hade inte cykla 100 meter ens. På riktigt. Här så vi stannar nu. Se om vi hittar något. Ja, det är sportbilar. Jävlar, håller fan på att bälla med herregud. Ja, högsta punkten är ju här uppe. I alla fall. Och sen så kör vi nog ner däråt. Vad fint det hade varit och lagt hojen där. Jävlar, kolla det är högt upp alltså. Nu är vi på 2445 meters höjd. Kolla, en shop. Det är garanterat souvenir shop till mig. Så vi lämnar av ett klistermärke upp också. Så gott folk. Vi är uppe på toppen. Så vi går och tar lite sightseeing. Ja, ni får hänga med på lite sightseeing och se om vi kan hitta en souvenirtorg. Polen. Polen. Ja go wziąłem ze 3 razy do lasu, ale to taka... To co? Jakoś tak psychika działa, że no... Szkoda go raz. Oh, Papa, tell me Und du hast heute schon einen roten gekriegt, gell? Som blir perfekt. Für was? Für das?
Oh, schau, das habe ich auch einmal gemacht. Einmal habe ich gekriegt. Ich zeig dir, was ich gekriegt habe von meinem Papa einmal. Und da habe ich mich heute noch dran erinnern. Das habe ich gekriegt. Oh, dieses. Ja, danke. Da gibt's auch so. Nicht schade. Ja, Murmeltier, schau mal, Murmeltier. Der ist ja gut. Helt otroligt. Och gjorde succé i Souvenir-shoppen. Nu så käkar fulla och kolla vart vi ska ta vägen härnäst. Ja, lite fika. Och nu så ska vi ta oss ner med. Vi ser om vi kan synka den här jävla kameran igen. Och vi ska ner på andra sidan. Och sen blir det såna här bergsvägar hela vägen till Slovakien. Vad fan, jag håller på att glömma mitt. Ja, det var inget. Italienare, polacker, bulgarer, tyskar, nederländer. Inte en enda svensk har jag sett. Inte en enda. Sen jag åkte hemifrån alltså. Uppe på Stelvio hittade jag massor med svenskar. Ja, har vi tagit oss upp så måste vi ta oss ner med. Kolla alla klistermärken folk har satt dit. Jag har prytt också med ett par stycken nu. Ja, vilken jädra utsikt det var härifrån. Alltså, jag har aldrig varit med, jag har aldrig sett något liknande. Bästa utsikten hittills. Och när vi så ner härifrån nu, det går ju att välja på Slovakien och Italien i stort sett. Lite långt till någon av dem. Det är typ bara på andra sidan liksom, på andra sidan. Inte alls långt, men den ni får se nu på vägen ner här är vägen till Slovakien. För det är dit vi ska. Och det hade varit bra om jag kunde tagit mig igenom Slovakien idag för att jag har köpt min jet och grejer. Det är nog en lång dag, men klockan är bara 12. Nej, ja, 12:15. Och vilken jädra kontrast. Jag har såna här vägar nu. Hela vägen till Slovenien i stort sett. Och
bra kontrast emot när man har suttit i bilköer i 2 dagar typ. Och planerar ni att åka hit så är det bra att kolla om det är öppet, för tydligen är det stängt ibland när det är dåligt väder och så här, som man inte åker hit i onödan. Men är man i närheten av typ Salzburg neråt där så är det jättenära och smidigt att köra av det här passet. Och detta blir ju ett av många bergspass på min semester. Jag kan bara ge fullt här så. Och sen bara rätt ut så. Tjuff! Där. Det ska vi inte prova i alla fall. Ja, där kommer sån här jävla linbana. Du kan säkert åka linbana upp en bit. Så man stannar och betalar nu igen, eller? Nej. Nej. Så i och med att vi åkte igenom betalkontrollen där nu, så innebär det ju att själva passet är över. Och det var helt fantastiskt. Det var värt faktiskt de 36 eurosarna. Det var värt alla dagar i veckan. Och av alla bergspass jag har kört nu så skulle jag nog säga att detta är det absolut finaste. Kanske inte det roligaste att köra. Där är det nog svårt att slå det här Kings Road, eller vad fan den heter. Nu ska jag plocka ner kamera och sånt här, för det behöver vi inte hänga uppe här nu och spela in. Och vi kört ett ordentligt pass. Ja, då rullar vi vidare mot Slovenien i alla fall. Ja, fy fan, det var helt fantastiskt.
Jag är jätteglad för att jag inte åkte och drog Stelvio ner i Italien sen till Kroatien, utan det var kul att prova något nytt. Men är det någon av er som är på Stelvio, köp jättegärna klistermärket till mig. Så hade jag blivit skitglad. Slipper åka dit och hämta ett. Och sånt här är så himla svårt när man åker och filmar, så därför allt är så fint. Det är fin, god motorcykelkörning, du vet, det är så jävla fin miljö. Eller så här, som man vill ju filma allting, men det kan man ju inte göra. Det ser ut så här överallt här liksom. 5 minuter långsammare om jag kör upp där. Jag vet inte, för det är bäst att följa de här jäveln. Lyckligt lottade och fått köra sådana här vägar nu. Hela vägen i stort sett till Slovenien. Har nog inte långt kvar. Någon timme kanske eller något sånt där. Och klockan är 2. Vi kommer vara i Slovenien vid 4. Och det går jättefort att åka igenom Slovenien. Så hittar jag inget schysst boende i Slovenien till vettiga pengar, så brassar jag bara igenom Slovenien och tar första bästa i Kroatien. För det är just de här områdena här vid de här jättesvårt att hitta boenden. Det är jättedyrt. Åker man någon annan tid på året så är det säkert mycket billigare. Vintern är säkert dyrt, men i alla fall åker skidor. Här kommer nu Slovenien. Vi är dit. Och så tar och stanna här. Och kolla kartan bara. Dricka vatten kanske lite. Så jag har slagit in Zagreb på GPSen. Det tar 2 timmar 39 minuter dit. Zagreb ligger ändå en bit in i Kroatien, så det går så fort att köra igenom Slovenien. Och här har jag vignett nu i alla fall, så jag tänker brassa igenom och fixa något boende i Kroatien tror jag. Eller så stannar jag och sover i typ södra Slovenien om jag hittar någonting. Men nu är jag ju precis i norra Slovenien och hade inte ens någon idé att kolla efter något boende. Jag måste ta dem en bit. Vilken jävla fin väg jag lyckades hitta. Vilken jädra tur det var vägarbete. Överallt ifrån där jag var i Tyskland till Salzburg. Så att jag sket i det. Åkte detta istället. Kan vara det bästa hittills. Det skiter jag i. Jag tar nästa. Det var jävla kul. Första tankstoppet i Slovenien höll jag på att säga. Jag har inte kommit någon mil eller något bara. Jag har en plutt soppa kvar. Så tankar på nästa första bästa ställe. Jag kommer jävligt långt på den. Jag kommer säkert hela vägen till Kroatien utan tank. Typ 2 euro liten kostar det här.
ja sam sad išao da tamo imamo za dvije. Vidite na blagajni. Da normalno automativan sam stavlja. Kroatien, men jag tog fel sådana avfart. Hoppas jag kommer igenom här. Det är bara lastbilar. Är det någon i luckan eller? Nej. Ja. Vi smet förbi hela skiten. Det är gött. Welcome to Croatia. Jag ska stanna nu. Första bästa ställe. Så jag kan hitta någonstans att bo. Nu så vi kommer nog direkt ut på den här motorvägen. Ja. Måste vi stanna och betala. Molimo vas, pričekajte. Hvala vam, želimo vam ugodnu i sigurnu vožnju. Dobro, dobro. Fan, sysslar där jäveln med. Så. Samhället på kroatiska sidan. Och så köpa lite vatten och hitta någonstans att jaga reda på pizza och någonstans att bo. Så ja, för nu vill jag inte köra mer för jag är helt mörk, knappt stänga händerna. Jag har väl lite köpcentrum. Perfekto. Då har de säkert AC där inne. Kan jag gå in någonstans och boka. Det är lite svårare för det är 33 grader nu. Och det är så här, ja, jag sa inte klaga, men det är sån här bastuvärme, du vet. Eller förstår ni? Kolla här inne ska vi gå in. Det kommer bli så jävla bra. Jag hoppas vi att vi hittar någonstans att bo med. Så ni vill ju att jag ska filma, så då gör jag det. Jag ska ha lite dricka, så jag har så vatten ska vi ha. Och sen har jag hittat ett hotell bara en liten bit härifrån, så jag tänkte jag så chansa på det. My goa. Och så filmar mer med 360-kameran nästa gång. Mission completed. Finns ett hotell typ 700 meter bort. Jättehöjt. Men jag tänker åka och kolla för jag klarar inte att köra mer. Jag kan knappt stänga händerna. Jag har kört så mycket på 2 dagar nu och så är inte kroppen van.
Jag hittade en hel lägenhet bara typ 6 kilometer bort. För 800 spänn, så var asfin med AC och allting, men jag kan inte hålla på och krångla med det nu, för det är garanterat att jag har bokat massa sådana innan. Det är garanterat sådana själv check-in. Så efter du har bokat det så har världen typ så här 1 timme eller 2 timmar eller 3 timmar eller vad fan på sig att svara och skicka typ koden och sånt till dig för nyckel och sånt till lägenheten. Och brukar alltid vara inlåsta i sån här kodbox. Och jag pallar faktiskt inte vara så varlig om ifall om det tar tid. Jag kan inte stå och vänta på det. Jag måste ta ett vanligt hotell nu för det. Vad fan gjorde jag nycklarna då? Helvete. Fan, stoppade ner dem där. Ja, 3 minuter till ett hotell. Vi får se. Jag har inte bokat det. Men det är säkert jättebra. Och fy fan, jag har så jävla ont i röven med skinkorna. Jag är helt... Det är så ont i musklerna för att ha suttit så mycket sen. Jag är helt jävla skinnflodd alltså. Det tar några veckor innan man får sån här så kallad iron butt. Vi ser ut i rondellen och så ditåt. Jag är ju precis i utkanten på Zagreb. Jag vet inte om Zagreb kanske är huvudstaden. Kanske blir lite sightseeing i Zagreb imorgon. Innan det bär av till Split. Eller Trogir. Där omkring. Men fy fan vad jävla skönt alltså att vara i Kroatien. Vilken succé! Det lär ju finnas en pizzeria här med. Måste du göra. Här är det ju. Vi kör upp här. Så. Vi är en turist. Nu är vi ju faktiskt turist på riktigt med. Jag har inte bokat någonting. Jag ska gå in och prata med dem. Eller nej, jag ska boka det innan jag ens går in. Ja, men jag är på rätt ställe i alla fall. 2 bäddar. 2 enkelbäddar. Det får det bli. Jag skiter i vilket. Jag måste få duscha och vila nu. Det fanns faktiskt ett till rum innan. När jag var och handlade bara här borta. Så jag bokade det här direkt nu. Det är nog säkert sista rummet. Ja, bokad. Gött. Nu är jag hemma. För idag. Nu behöver jag inte göra något mer. Jag ska konka in all den här jädra skiten. Här med dröm. Jag har redan varit uppe med väskan. Ni ska få, det var makt då. Ni ska få en room tour efter jag har duschat. Så house touren får bli eftermiddag. Jag måste få äta någonting nu.
Och se om den här jäveln vaknar till liv då. Jag vet inte ens åt vilket håll jag ska åka. Så sån där. Det blev 2 stycken långa jävla kallduschar. Jag tar fan det bara här, men det är så fan stängt ut. Nej, jag har kört fel. Där ligger det för helvete. Jag såg så här 20 meter därifrån och bara håller på med GPS. Här ska vi för helvete in och äta. Och så blir det ju rött med nu bara för det. Jag kan säga att hjärnan fungerar inte så jävla bra längre nu. Här kanske. Kan I park here? Vilken lycka de har pizza. Jättemysigt ställe. Och jag satte mig inne för AC. Ja, och så beställer jag mig en pizza. Ja, det ser inte dumt ut, va? Fan, jag är så hungrig nu. Jag kan inte filma här inne för det blir copyright på musiken. Men jävlar vad gott det var. Den satt som en käftsmäll. Nu kommer Mackan sova jävligt gött i natt. Ja då. Nu ringer nog min fru. Hej. Hej. Så du säger något i YouTube? Tjena YouTube. Ja. Jag väntar på material här så jag kan redigera dagens liv. Ja, jag har 2 minuter till hotellet. Jag har varit och käkat pizza. Ja. Ja. Men det gick att ladda upp. Jag har laddat upp lite. Men när man tar ur det där jävla kortet, du vet, så sänks strömmen av. Ja, just det. Så jag var tvungen att åka och äta någonting. Ja. Ja, men jag ringer om 5 minuter. Ja, jag ringer senare ikväll. Ja, hej. Jävlar. Shit på det. Jag har kört alldeles för mycket idag. Jag kan knappt hålla i styret alltså. Nu är det så här. Det är ändå 35 grader ute, men nu är det jätteskönt nu när solen har gått ner. Så ska man inte göra någonting så är 35 grader ändå helt okej. Men det är jobbigt att vara ute och köra ibland. Nu vet jag nog vad han menade. Jag fick det var ju när jag hade den här frågestunden, var det som kommenterade och undrade varför typ motorcykeln hackade. Det är ibland när jag åker ut i rondeller och sånt och går på lite för mycket gas så här. Ja, nu gör den nog inte det. Så då, det är antispinnen som går i. Vi borde i alla fall hitta hem utan GPS-erna. Det är lördag kväll och jag är i Zagreb och man skulle egentligen tagit hojen och så åkt in i huvudstaden nu och så kikat runt lite. Det är jättegött väder ute. Men jag pallar fan inte med nu. Nu ska pappa sova. Den obligatoriska house-touren. Jätteschysst hotellrum. Faktiskt. Det finns till och med 2 extra sängar. Som jag inte behöver. Jag ser inte så mycket här ute.
Precis allt jag behöver. AC som kyler jättekallt och ett badrum. Precis allt jag behöver. Och det bästa det här. Nej. Keep uploading. Så. Vi kan ladda upp allt material också. Så det ska jag göra nu. Och sen så gå och lägga mig. Tack för att ni åkt med idag. Så får vi se vad som händer imorgon. Jag bör faktiskt bli riktigt sliten. Jag har kört över 200 mil på, vad blir det? 3 dagar. Och helt skinnflad i röven. Jag har så ont i händerna. Man är inte van. Och så jag sa första avsnittet, jag har inte kört någonting i år. Så jag hoppade upp och körde 200 mil direkt. Och skitont i ryggen. Asont i röven. Men jag är i Kroatien i alla fall. Så jag vet inte om jag ska se om jag kan hitta någon typ lägenhet eller någonting här runt där jag är. Så jag slipper köra någonting imorgon. Och så hyr en lägenhet i typ ett par dagar eller någonting. Så kanske jag kan göra någonting här i Zagreb, huvudstaden. Kolla runt lite innan jag åker vidare igen. För nu behöver kroppen vila lite. Men vi får se vad som händer imorgon. Vi kanske kör 200 mil imorgon. Men fan vet. Tack för att ni hängde med. Hej då. Långt in i skogarna någonstans i Haboland bor det en viking med skiftnyckel i hand. Vi följer med